Jag tänkte bara tala om lite grann vad vi ska göra idag. Och vi har ju dels så ska vi ju fixa till alla flygplan på den här sidan och hangaren och så vidare. Andreas har ju, ska du vara med och ta hand om diskusarna? Då kan du ta UMF här. Och den ska in i vagn. Och vagnarna ställs in sen. Men då var det två stycken med bussen då. Vad så känner vi det? Vad sa du? Nej. Jag tror inte att det var riktigt samma generation när det gäller tekniken. Jo då, det har stått still utvecklingen. Så att de som har möjlighet att komma upp då, för vi kommer att behöva ta ner en del saker där uppifrån redan nu. Det är brandsläckare, det är stor bilds-tv, det är tvättmaskin och sen så ska vi sätta igång och börja stänga ner sovbaracken och tömma på vatten och sådana saker och även då för husvagnsdelarna och stugorna. Så vi kommer bara ha vatten kvar i själva klubbhuset till imorgon. Och det kommer vara det sista som vi stänger ner. Så de som inte har någonting, med undantag då för de som nytagna elever som ska vara här då och försöka sätta sig in i flygplanen så mycket som möjligt nu. Så är ni välkomna upp sen och hjälpa till med de grejerna. Jag sitter hårt så jag måste få och hämta något som man kan få in här. 2022. Det var perfekt. Ja, då tar du hand om den då. Där, då ska vi hämta ett don då. I den här medan så. Ja, vad ska jag? Du ska se till att kroppen inte välter. Håll den. Håll här. Ja, du ska balansera kroppen sen när vi tar bort vingen. Mm. Då spänner vi upp då. Det var ju övre bulten. Nedre bulten. Perfekt. Då kan vi rulla in den. Är den stabil nu? Nu är den stabil, då kan du släppa. Jag får inte i den här. Den har rullat lite så den kanske har dragit in den. Så. Fick Anders tillbaka sin don? Ja, det är inte mitt. Det var klubben så jag har lagt i klubblådan för Messi. Fixar du nu? Ja, sen är det väl... Klarar du det där, Henning? Då kommer du med och hjälper till med boken. Vad ska jag få ta? Den här biten. Så. Så, då har du lyft det. Hade du... Ja, det fanns en påse till. Ja, Karolina hade det.
Vad har jag? Titta. Plastpåsen. Plastpåsen, yes. Det är kunststoff... Nej, plastiktyte. Plastiktyte. Tyte. We also say tyte for a joint. Hur gick det med flygandet? Blir det något mer gjort i sommar? Ska du lägga ner då? Nej. Och sen ska beslaget ligga neråt i vagnen. Det här är så bra vagnar att det är bra vagnar, lätta vingar. Med ett magiskt detta. Är det en fri där framme för? Ja, tryck på. Där, perfekt. Och så bara choppa ner. Ja, nice. Det är flickor lite grann.
var 20 bra som det var den som han tre dagar. Det var som vår första sommar fast det här. Ja. Så det ser inte lite. Det är inte så att det inte var fint för att börja förbruka det. Vi pratar om att det inte är så att det inte är så. Det är ju så att det är farligt. Den nya förbjudelsen att man faktiskt visar på sin del. Ja, men här har man gjort det idag, eller? Ja, det var idag i alla fall. Det är Check the number and dial again. This is a recording.